Välkomna till Scorpion Gaming! En ny kanal. YouTube. Ja. Va? Ingen alls. Jag finns ingenstans. Rör mig snabbt. Och jag blir bruna. Okej, men ja. Idag så tänkte vi spela. Tänkte vi? Jag berättade för dig. Men ja, vi tänkte spela spel på mobilen. Juhu! Kommer vi se på filmen när jag sitter här och spelar? Det är så ooriginellt. Jag vet. Ja, men så... Så tänkte jag. Så, jo, det ska vi. Då kör vi. Jo, men vi ska ha vår första video som är noll, en sån här typ usel video, vet du. Alltså. Du filmar den där. Vad menar du? Vad filmar jag? Va? Snälla, säg det om han behöver bättra sig. Vår första video kommer bli en tömt video, alltså, vi den här. Ja, vi kommer alltså, se. Är det här privatsnack? Vi kommer se. Okej, privatsnack. Det ska bli typ en nubb-video, fattar du? Du sa det högt på kameran. Vi ska bete oss som noobs, fattar du? Okej, vi ska bete oss som noobs och vi ska jag ska filma när vi spelar. Ja, då ska vi. Då ska vi. Så, nu var vi tillbaka, eller jag var tillbaka för vi hann aldrig fixa det här med spel noob-gamandet. Så då fick... Och han skulle gå hem för vi hade parkour och då skulle vi skjutsa hem honom. Så jag får spela helt själv. Men jag behöver inte filma när vi skojade. Jag filmar med mobilen. Så. Då kör vi! Förlåt, men jag är så himla koncentrerad. Och nu kommer jag bli ännu mer koncentrerad. Men alltså, sluta. Nu är jag jättekoncentrerad. Men skriv i kommentarerna om det är riktiga noobs. För enligt mig så är vi noobs. Men det är min åsikt. Inte hans. Det är min åsikt. Men alltså, inte kärlek. Det där var ju bra gjort. Väldigt, väldigt bra gjort. Och just det, jag heter Leon och den andra killen heter Simon. Om ni inte visste det, om vi inte redan har sagt det, för jag tror faktiskt inte det. Jag är inte helt säker. Önskar jag bara kunde bli av med reklam. Och det här med att vi så här typ snackade ganska konstigt förut. Det var bara skoj, vi skojade med er. Men alltså det här med noobs och allt det där och att vi snackade om det, det var på skoj bara. Håller med, det var inte roligt. Men vi är inte roliga, vi är noobs. Men okej, men det var allt för denna usla video, så ses vi i nästa video och då hoppas jag att han är med. Hejdå! Hejdå!